Lovisa tror att 5 upphöjt till 3 lika med 5 multiplicerat med 3. Hur kan du förklara att bevisa att det är fel? Skulle tänka och berätta för henne att 5 multiplicerat med 3 är samma sak som 5 adderat med 5 adderat med 5, eller det är samma sak som 3 adderat med 3 adderat med 3 adderat med 3 adderat med 3. Så multiplikation är upprepade addition. Men om vi pratar om exponenter, det är hela tiden upprepade multiplikation. Så det är 5 multiplicerat med 5 multiplicerat med 5. I det här fallet kan vi inte göra 3 multiplicerat med 3 multiplicerat med 3. Därför det är den basen som bestämmer vad vi ska multiplicera, och exponenten bestämmer hur många gånger vi ska multiplicera basen. I det här fallet, det är 3 gånger.